ensam utan tjej. Så han har konstruerat en ny grej. Masserande, strömdriven och tålig. En hård gummiklump med ett par hål i. Om han någon gång beger sig ut på dans, han fäster den i midjan någonstans. Och stoppar han den sen in under brallan, behöver Sture aldrig spela Allan. När Sture går omkring på stadens gator, stapplar han sig fram med en rullator. Först det river Stures stimulator, suget ur all kraft från båda benen. Alla muskler sitter nu i grenen. Manickens ljud kan leda till besvär, som när Sture kom åt knappen på konsert. Orkestern kunde inte läsa noter, det lät som någon där inne körde skoter. På fest när han blev nödig efter maten, han hade glömt att stänga apparaten. Folk i kön till rännan såg hans vibrationsproblem. Han skvätte som ett sprinklersystem. När Sture går omkring på stadens gator, stapplar han sig fram med en rullator. Först är ile Stures stimulator, suget ur all kraft från båda benen. Alla muskler sitter nu i grenen. Ja, det är redskapet som hjälper miljoner och gör ditt kärleksliv till ljuva toner. Först ur ett stimulators vibrationer, hjälper den som jagar en ny tjej. Den får fart på både dig och på din grej.